jag får restaurera. Jag tror jag har varit för hårt här, för att jag har väldigt långt hår. Och nu ser jag. Och nu ser jag. Jag ser ingenting. Jag vill klippa mig igen. Det är därför. Faktiskt, jag är nyligen hemma från dansen faktiskt. I Göteborg faktiskt. Imorgon är det VIP igen. Äntligen! Faktiskt. Och jag har också röstat i söndag som var. Och inte bara det. Nu på måndag så ska jag tindra. Igår fyllde Tindras syster Julia år. Idag fyllde Tindras andra syster år, alltså Sigrid. Just 26. Och däremot på fredag så är det kalas för båda dem. Bara för att de har fyllt år. Och plus att jag ska till mina föräldrar då, bland annat. Och så ska jag fira mamma på lördag, för hon fyller år nämligen. Och söndagen, det är som vanligt, faktiskt. Kyrkogården, som vanligt. Sist jag gjorde en vlogg var här hemma fortfarande. Men då där borta vid mina elektriska ljus faktiskt. Och då nämnde jag ju om en vlogg om Tinder och Kitty och andra saker liksom, vloggar som jag skulle göra. Och en av dem var ju matprocess faktiskt. Och det var ju att Tindra och Kitty har varit där en gång tidigare, fast så länge sedan nu. Faktiskt, det var den gången när jag sa att de skulle sluta på jobbet helt. Men de gjorde inte det, de bara sa det bara. Då sa också det, men det var länge sedan nu. Det var förra året tror jag det var. Någon gång i förra året var det i alla fall. De bara, hej då, nu går vi. Ja, det är här vi jobbar, för jag... Nu är vi lediga. Vi är lediga, vi har tittat på jobbet. Hej då, det där typ. Hejdå! Så här typ då. Då sa jag då. Någon gång i förra året ungefär. Faktiskt. Och. Då sa de. En dag och cyklade ner till Lerum. Till Vattenpalatset nämligen. Och badade nämligen. Bara en sån sak. Det kommer vi bara in. Men det gör ingenting. Där är han. Men hur faktiskt. Och däremot så det har bara fattat bara alltså. Och dessutom så var jag och Tindra i naturreservatet förra året också. Innan vi fick våra semester i förra året. Faktiskt. Det var vi ju då med jobbet. Men titeln till den här vloggen är det här samma vlogg. Faktiskt. Den andra vloggen är det då. Det var det här vloggen är samma nämligen. Jag lät upp den för dem igen. För att innan jag åkte så såg jag att min vlogg håller på att fortfarande. Och då vill jag vill avbryta den. Då vill jag ta bort den. Och det var, jag tänkte jag gör om den ikväll. När jag kommer hem liksom. Men jag hann inte det för jag hade pass med ja, jag hann inte det då. När jag kom hem. För privat och själv. Faktiskt. Ja, så kan jag säga privat själv faktiskt. Men och då kan man jag göra det när jag är färdig liksom den här grejen. Liksom eller den här privata själen liksom. Det var vad jag gör senare på kvällen. Liksom innan jag gör så ordning och sådär.
Och det är just det jag säger nu faktiskt. Jag gör det en gång till. För den här gången så är det nu redan. Och klockan är jättemycket egentligen. Egentligen imorgon nu. Faktiskt. Men jag tänker den här dagen innan. Och det är så att jag säger till Ellen igen. Ni kanske känner igen den här koppen kanske. Stor är gud, strofasiat. Som den här. Ni kanske känner igen den här kanske. Det är bara för att jag köpte den i torpkonferensen. När jag var där. När jag var i torp i midsommar. Första gången i år, men ja. Faktiskt. Det är ett minne från torp. Jag har inte gjort så här, fast jag har inte gjort det. Den där... Gudringen där. Du är världens bästa fantastisk dotter och äldre och en moment. Den fick mina föräldrar. Faktiskt. Faktiskt. Men så är det. Men den här vågen är, och dessutom så har jag Tindra också varit och badat också till och med på, i vattenplatset. Men också i Aspens badplats. Faktiskt. Och. Men det var den gången i alla fall. När jag sa det där som jag sa innan. Det var förra året. Och jag minns det så mycket väl. Faktiskt. Men det var bara för att det var någon gång i förra året. Plus att då fick. Jag kommer ihåg också en annan sak på tal om det. Att Tindra och Kitty har gjort en TikTok-video i förra året. Någon gång i förra året. Där Tindra skrev en text på en video. Vi har slutat på jobbet för att vi får en dricka kaffe. Det var den gången som personalen var... Alltså det menar jag... Våra personalen som är numera lärare och fröknar till Tindra och Kitty. Numera där i... Helleflundraskolan. Ja, det är numera. Men då var de inte så snälla mot Tindra och Kitty då i förra året. Och de sa att de inte fått kaffe där inne. Bara för att vi får äta eller ta in någon dricker in eller liksom, sådär. Liksom. Och när jag inte fick det så blev Tindra och Erik. Var Erik? Tindra och Kitty men i alla fall. Faktiskt. Supersura på dem. Alltså jag var riktigt såhär just arga på dem. Bara kan liksom bara ligga av liksom. Och det är därför de slutar för vi har på jobbet. Det är en gång. Och så är det liksom olika enkelt. Men det har varit liksom olika, massa TikTok-videor och sånt där. Och jag har varit med också en del. På några vissa videos på TikTok har jag sett. Jag har också med en TikTok-video. När jag är hemma hos Tindra, alltså hemma hos min syster Tindra, hemma hos henne, en gång i den där bananshaggy, den där... Den där bananshaggy, den där som hörde på sin studentfest faktiskt.
Det var ju med Sigrid och Julia. Den där, banan, det var ett bananakäge, det var det som Tindra hittade på TikTok till och med, bara sån sak. Det är den faktiskt, och den var jag med på, och det gjorde vi då faktiskt. Så det finns massa olika TikToks-videor där jag har varit med, helt enkelt. Och det är fantastiskt, tycker jag i alla fall. Bara jag är van vid TikTok, för att jag har ju själv ett konto. En nytt konto i alla fall, för att jag har det andra kontot. Den, det var den egentligen. Den, ja. Den kraschade kontot egentligen. Kan man säga. Men. Jag var Lundqvist. Alltså. Så är det faktiskt. Och. Det var verkligen. Så, alltså det har varit olika saker som vi har gjort. Vi har badat och nu har det så ju Tinder och Kitty och så bovlat tidigare badat, bara sån sak. De var också checkat på Swedish Taco tidigare, kött-tacos, alltså tagit med sig. Man har ätit där, man har ätit sushi varit också i sig. Kitty har varit med mig och Tinder och sushi en gång. När det regnade, bannat. Och så har ju vi fastnat. Jag har ju Tindra och Kitty fastnat i solkatter och kommit därifrån. En gång och samma sak för mig och Tindra en gång. Så det är som mot olika saker. Det är bara det utan. Alltså det har varit olika helt enkelt. Olika, ja, massor av saker. Men. Det var liksom, alltså, jag är ju ute på, vad heter det, Vrångö, jag har också varit ute på Vrångö förra året med Vilma bland annat, på en sån sak. Och i Kroatien i år bland annat. Så det är liksom det är lite olika helt enkelt. Det är alltså allt möjligt egentligen. Det har varit olika saker som vi gjort och jag har också Tindra första gången i år på annat. Bara sån sak. Sen har jag ju Tindra som sålt öst mig 5 gånger. 5 gånger. Och Kitty så jag så har ju Kitty så har ju Kitty så Kitty har ju också sålt öst mig en gång. Så jag själv sov över hos Kitty en gång per natt. Och Tindra har sovit över hos Kitty flera gånger. Hur många gånger vet jag inte. Och tältat med mig bland annat och Rasmus flera gånger. Det var liksom olika helt enkelt. Så det är. Alltså det är olika saker faktiskt. Så det är. Den här vloggen är inte om det, utan den här vloggen är om vattenplatset att göra ändå. Faktiskt, samma vlogg, men nu istället. Faktiskt. Så tänker nu, vad tittar var nu? I morse. Färdigt innan jag åkte. Det var väl Tindra och Kitty har varit väl. Just det. Tindra och Kitty har varit och som det så här. Tindra och Kitty har varit. Så nu, så har jag sett det nu. Jo, det har de ju. Tindra och Kitty. Ursäkta. Ursäkta att jag gäspar mitt i allt. Jag är trött, jag vet. Jag är trött. Jag har varit iväg kväll idag. Och dansat. I Göteborg, det är därför jag är trött. Men. Jag tänker bara nu. Tindra och Kitty har varit. Nu. Tindra och Kitty
har varit och badat i vattenpalatset som ligger i Lerum. Eller så här blir jag, så heter jag nu. Tindra och Kitty har varit, så här nu. Gud, ursäkta, jag gespar. Jag är så trött i det här. Ursäkta. En gång till. Tindra och Kitty har varit i vattenpalatset och badat en gång tidigare. Ja, just. Men sen den här gången var det väl sant, som har jag också gjort det. Och bovlat bland annat. Och så har jag och Tindra också varit och bovlat. Jävlingsås. Och i Partille och i Lerum tidigare. Faktiskt. Gud. Gud, ursäkta. Förlåt att jag gäspar mitt hjärta mitt i vloggen. Jag är jättetrött. Ni kanske ser det på mina ögon kanske. Ni kanske ser det på mina ögon kanske att jag är trött. Åh, gud. Och på att säga en sak. I måndags så var jag och Tindra övertrötta för att vi hade sånt någonting mellan söndagen till måndagen. Och vi och dessutom så såhär, jag och Tindra hade inte sovit någonting under söndagen till måndag, med natten mellan söndag till måndag. Så vi var trötta, vi var övertrötta och skrattiga. Och så ser jag inte Tindra med en kaffekopp som hon råkade komma emot den. Så vi fick kaffe både i soffan, på mig och min tröja och min hårtröja och min t-shirt. Och Tindras Nej men gud, ursäkta. Jesus vad jag gäspar. Gud, jag gråter för jag är trött. Och kliar mina ögon sånt samtidigt. Alltså. Jag fick kaffe i soffan. På mig bland annat. Och min hårtröja och min t-shirt. Och även. Faktiskt. Det var just. Flytta halsen tillbaka till Ryssland.
Jag tror faktiskt men som sagt så är det så alltså men det var ju bara i det fall så som sa sist det gör det lite olika helt enkelt. Jag har ju bovlat i Lerum, annat, vi har ju bovlat, det har varit gjort massa gånger med HB bland annat. Och jag är FB, jag är SOAS. Och vi har gjort med fritids en gång till jag gick på skolan. Bland annat. I Partille. Och även Norrhage parkbadet på något jag så som bara varit och badat och badat. Så det har varit olika. Och vad plats jag såklart har badat. Så det har varit olika. Och titeln är om det fall. Och glöm inte på det nu. Nu ska jag säga då till er och jag ser varning. Och faktiskt, jag är väldigt trött just nu. Så jag kan kanske jag ska dricka någonting kanske för att pilla sig helt lite grann. Jag är astrött. Faktiskt. Nu får jag sluta gispa. Faktiskt. Men som sagt är det så. Och glöm inte på mig nu. Nästa vlogg är den det är utan det är helt annat. Faktiskt, då får du se det på vad det blir. Men glöm inte på det i alla fall. Och ha det till dig här idag nu. Och så har du lite gott till innan nu. Så ses vi imorgon igen. Imorgon är det åldersdag igen. Vi ses. Och godnatt allihopa. Puss puss. Godnatt. Godnatt allihopa.